Hej! I det här avsnittet ska vi se hur man storleksändrar ett broderi i Premiere Plus 2 och ändå behåller stygntätheten. Översikten här visar att den här funktionen finns i Premiere Plus 2 Embroidery, Premiere Plus 2 Extra och Premiere Plus 2 Ultra. När jag tar in en design i programmet så ser ni här att det är vita hörn runt om. Och skulle jag nu storleksändra den så blir fortfarande stygntalet exakt detsamma som ursprunget var. Backa tillbaks så ser ni här att den är 5754 oavsett om den är liten eller stor. Så det bästa är att ha ursprungsbilden och så under Home-fliken så går man till Resize-funktionen. Klicka på den och då ser ni att ni får blåa hörn på designen istället. Ni kommer ihåg, här är informationspanelen, antal stygn, bredd och höjd. Antal färger ser vi också. Och så ändrar jag storlek. Och då har den räknat om så att den blir drygt dubbelt så många stygn. Och ni ser att den ser fortfarande väldigt fin ut, designen. Man ska tänka på att man inte håller på att ändra fram och tillbaks flera gånger. För då ger man datorn många olika kommandon. Och stygnen flyttar på sig och blir inte så snygga. Så att det är bättre att jobba en enda gång med ursprungsbilden. Om man känner att man inte hittar rätt från början så ändrar man tillbaks från den första början. Under fliken letter, om vi tar in en bokstav, kan välja ett P för Premiere, tar Apply, så ser ni här att den har gröna hörn istället. Jag förstorar upp den, jag kan förminska den, jag förstorar upp den igen och den ser fortfarande lika snygg ut. Och det beror på att det än så länge bara är en bild. Det är alltså inga stygn, utan vill jag göra den till en stygnfil så högerklickar jag bilden och väljer Fix as Stitches. Och då ser ni att jag får de här vita hörnen. Och då därifrån så kommer stygntalet förändras och inte bli så snygg. Så jobba med den med gröna hörnen innan ni gör en storleksändring. Så vi har vita hörn där. Och sen har vi Superdesign. Kan också ta in katten här, så ser ni att den har också gröna hörn. Och då såg ni här, inne i broderområdet så har den fyrkantiga hörn. Drar jag den utanför broderbågens område så får den cirklar istället. Och det ger mig en signal till att okej, den här designen ligger utanför broderområdet. Eller helt enkelt för stor för att kunna broderas i den här bågen. Så då får man antingen flytta in den eller göra den mindre. Så ni ser vi har blåa hörn, vi har gröna hörn och vi har vita hörn. Och hörnen talar om olika saker för oss. De gröna hörnen får vi även om vi väljer en båge. Är någonting markerat som det är i den här bilden och jag tar Apply så kommer lägga sig precis exakt så utanför den designen som är vald. Så hörnen är bra att hålla koll på och det var allt för den här gången. Du kan läsa mer i manualen eller besöka hemsidan för Premiere Plus Embroidery. Hej då!